Tjenare, tjenare, farsan här från Spelrutan. Idag hade jag tänkt ta och testa ett spel som heter Blockscape. Det var nämligen så att jag scrollade runt lite på YouTube och hittade en trailer för det här. Det såg väldigt lite ut Minecraft. De flesta kommer nog tro att det här är en rip-off, men jag vet inte. Visst, det liknar väldigt mycket Minecraft, men det är riktigt snyggt och det verkar se riktigt skoj ut faktiskt. Jag tänkte ta och spela det här lite när jag startar min Minecraft-serie. Jag vet inte, jag kanske kör det här istället. Det ser väldigt intressant ut. Det är än så länge i beta-stadium. Lite som Minecraft var förut då. Och man får gärna donera. Det går att köpa redan nu. Sagt vad. Det här är dock en demo. Jag har aldrig testat det här innan. Så det ni ser nu, det ser jag för första gången. Så det ska bli intressant här att se vad som händer. Riktigt spännande faktiskt. Finns på, jag tror att sidan heter blockscape.com, tror jag det var. Kanske var SC. Skaparen verkar vara svensk, han heter Jens. Jag tänker lägga en länk i den här videon, på videon, så ni får se vad det är. Oj, vad det låter där. Oj, det såg ju riktigt fint ut måste jag säga. Väldigt lik Minecraft. Fast ändå inte, lite svårt att förklara. Väldigt snyggt. Jag tror jag ska ta och... Det verkar inte som att man kan sänka musiken, så jag hoppas verkligen att ni hör vad jag säger. Vänta lite här till världen. Oj. Oj, det var högt. Okej. Så där förstår man. Man högklickar för att ta bort. Eller hugga bort. Och E tar man upp menyn. Jag vet inte hur man lägger dit. Vi kan testa att trycka på vänsterklick. Oj, jaha. Scrollen verkar inte göra någonting. Det verkar som att man får använda 1, 2, 3, 4 nummerknapparna helt enkelt för att... Okej. Okay. Se om jag går att trycka dit den där. Oj. Ja, som sagt, det är ju väldigt Minecraft. Men här finns det lite mer alternativ. Här har man lite större... Oj, oj, oj. Jag vet inte vad det ska bli riktigt. Någonting. Ja, vi går vidare. Det finns mycket att se här. Det är faktiskt riktigt snyggt det här spelet. Jag är imponerad. Vi kan... Okej. Okej, det går att ta bort blocken där bortifrån. Som sagt, det här är ju bara en demo. Det här verkar ju... Vi har ju ingen form av verktyg, verkar det som. Och här vid havet. Oj, oj, oj. Det här ser ju riktigt snyggt ut, måste jag säga. Det kanske blir en donation. Ja, det är riktigt snyggt. Oj. Det verkar vara lite lag spikes. Det är mycket som laddas här, verkar det som. Får lite sådana här chunk errors här. Oj. Så man kan försöka bygga en stol eller någonting. Kan vi sitta där och titta en stund? Okej, det blev en toalett istället. Så där har vi en toalett. Hopp. Ruka sen. Här kan vi sitta och kolla en stund. Så där. Se vad vi har för någonting. Vi har plankor. Kan ju... Nej. Det verkar inte så att man kan... Här nere kanske då. Oj. Nej, jag vet inte. Så jag har lyckats hitta en strand här. Det verkar inte finnas någon djur eller någonting. Sen du går och kliva i vattnet här. Ja. Jag går och plockar upp vattnet. Oj.
oss ner lite. Se vad som finns här i världen. Oj. Okej, det här verkar vara någon form av bedrock. Spelet kraschade. Jag tror inte vi ska ta och gräva så jävla djupt den här gången, utan jag håller mig nog på marknivå. Jag kanske ska ta och bygga uppåt istället. Jag hoppas att det går bättre. Wow! Wow! Varför är jag uppen... Va? Nej. Nej, se inte att det går att göra så. Vänta, nu testar vi. Tittar vi upp. Wow! Wow! Jäklar. Det här verkar vi ha en grotta eller någonting. Oj, oj, oj. Jag har inga lampor tyvärr. Nej, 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 nej. Det här är ju definitivt inte som Minecraft, tycker jag i alla fall. Inte nu längre. De här grottorna är ju mycket mer intressanta då. Gud, jag vet inte om jag tittar upp eller om jag tittar ner. Går jag upp nu eller? Eller går jag ner? Sådär, jag fick nog av att gräva. Jag tycker definitivt ni borde ta och testa det. Ge det en chans. Som sagt, det finns inte så mycket just nu i demot. Det är fortfarande beta-stadium. Men testa det. Jag vet inte, det ser riktigt jävla nice ut. Men ja. Det var allt för mig. Hoppas ni gillar videon. Lämna gärna kommentarer, gilla, det hjälper oss väldigt mycket. Hoppas ni har det bra. God natt.